God afton, gott folk. Det har kommit ett sent telegram från nyheter Reuters. Ett nytt telegram som har kommit in sent här ikväll. Vi var tvungna att ta in detta faktiskt. Det var lite akut. Så att det är som sagt var sent inkommet brev från en skrivare till Reuters nyhetssändning. Och jag börjar direkt faktiskt. Rubriken låter Bästa Hasse. Tjena. Ja, Bästa Hasse då. Hej Hasse. Svar från the security. This was really fantastic. Tack så mycket. Tack för det. Ska vi se här så vi kan läsa ordentligt här. Ja. Åh, så fina kommentarer. Kan man på flera sluta titta på Tramsbert, då är jag glad. Efter hans påhopp på denna fina kvinna Katarina så är han ute på farliga vatten. Hoppas han drunknar i sitt eget spott eller galla eller vad man nu kan säga om det. Han är lika falsk som gäddan. Endast pengar är deras värld. Finns inget annat. Till råga på allt får vi nyheter om att gädda minst han håller sommartal. Trodde att det var över, att den var över. Folk har ju börjat gå till jobbet igen. Så var det med den sommaren. Jimmy Åkesson står väl på tur och skallerormen i öknen, vår statsfiende efter Reinfeldt. Förresten glasögonorm ska det vara. Eller nöten M. Södermannen Ulf Kristersson. Usch ja, tänk vad vi får stå ut med. Man kan inte ha annat än förakt för dessa självgoda, självutnämnda pack. För det är det sista de är. Påstår sig vara politiker. Titta mig omkring. Nej, men nej, jag kan då inte se någon riktig politiker alltså. De som nu påstår sig vara det har ju som Löfven sovit under sina stenar sedan riksdagen stängde för sommaren. Inte ett enda tut, inte ett enda lite pip från något håll. Det skjuts ju vilt, men det är ingen som hör det heller. Och så vidare. Vad ska vi ha dessa mentalt störda människor till? Inte vet jag i alla fall. Helt olugliga och inkompetenta varelser. Kanske något nytt nöjesprogram rotar fram en önskan att få dem att delta i en komisk teater. Rollerna är ju redan spikade. Löfven är ju tomte. Löv är rödluvan. Nyamko är russin i pepparkakan. Mogge är tummeliten. Dagostar är den delade tungan. Ebba är Guds lilla ärkeängel. Åkesson är den förlorade sonen. Visst är det underbart skådespel som pågår i Sverige. Mord, bränder, bomber och våldtäktsmän som får betalt för att våldta våra svenska kvinnor. En skamfläck och mobbning som pågår mot medborgarna som bara vill ha ett lugnt liv som man rättligen har rätt till. Nu får dessa i ledighetskommittén göra sorti och släppa in på nya estrader. Lite kort men bara lite mer av den sura rönnbären. Man blir bara så trött. Vilken katastrof vi har fått in i riksdagen. Och så länge. Det är faktiskt ett mirakel att folk än så länge står ut med eländet. Tack igen Hasse. Och ha nu en skön kväll. Och tack själv, bästa skribent. Jag tror det är många med mig som tackar dig och uppskattar dig. Och det vet jag att de gör.
Och det gör jag verkligen också. Så jag tackar dig allra ödmjukast och önskar dig en fortsatt trevlig kväll och hela andra också naturligtvis. Ingen nämnd och ingen glömd. Så han står ju gömd. Ja, så är det. Tjingeling.